Vår förberedelse inför det här, vår mentala förberedelse, för här, där ingår det att äta semlor. Ja, det jag vet inte hur bra det är, men jag vet inte heller. Gott är det i alla fall. Mattias och Roy är med oss hela morgonen och gör semlor. Och de, Mattias, no offense, men de semlor som har väckt störst uppmärksamhet här under den här morgonen, det är de som ser ut så här, Roy. Vad är detta? Det är en lakritssemla. Det är faktiskt Mattias uppfinning. Men jag har snott den. Varför har du stått vid dem hela men jag vet, för de hamnade bara bredvid mig, så jag tar åt mig. Det är min lakritssemla. Nej, det är din Mattias, eller hur? Ja, jag är inte Roy. Men det här är jag lite spänd på, så jag tänkte så här att du kanske kunde göra en sån lite snabbt. Ja, då. För jag är lite nyfiken på lakritssemlan. Det är ju någonting som jag inte har smakat. Jag är lite nyfiken på den. Vad har ni annars mer? Ja, men vad vi har med oss, det är ju... Ja, men det går ju galenskap i det här med semlor, och det upprör ju otroligt mycket människor. Och jag tycker det är lite roligt, för att det finns ju lite mycket annat som händer i världen att lägga energi på. I det stora hela är det ju en bulle, mandel och grädde, hur räckligt kan det bli? Men vi har nachosemlan. Den här är ju jag och Mattias som kom på. Mm. Mer att man sitter och dippar och umgås, så att man sharing is caring. Ja. Kanelbullesemlan, jag tycker, bakar man kanelbullar, spara några, skär av ett lock, ha mandel och grädde, blir minst lika gott. Mm. Sen är det ju Mattes... Ska jag ta lite grädde? Ja, gärna. Till det grädden, alltså, egentligen hade du kunnat spara lite på mandelmassan, men ja. För jag är liksom, det är ju grädden som är grejen, är det inte det? Här är grädde och ja, men nu är det här mandelmassa äkta med lakrits. Ja, så. Jag får det. Tack så mycket. Jättelott. Tack snälla. Ja. Hur äter ni semlor? Tar ni locket först? Eller trycker ni in hela? Nej, jag brukar ta lock, och annars så kläms ju grädden exakt iväg. Exakt, jag tar också locket först. Man kan ju äta semlwrap då istället. Då får man inte det här gräddsprutet. Det är lite ditt fel. Hela eller nachosemlan, då slipper man locket. För har man redan locket i handen. Men jag gillar den där. Ja, men det är alltså... Det är kul med varianter, och liksom, det är rätt tråkigt egentligen, bakverk i sig. Och att det får så himla mycket uppmärksamhet i media är ju bara fantastiskt bra för hela branschen och hantverket. Mm. Lite så faktiskt. Sen är det ju väldigt kul att folk kan bli så upprörda också, tycker jag. Alltså det här var... Eller hur? Jag förstår det inte. Det här var... Jag måste bara få säga. Jag gillar ju lakrits. Det här ska jag spara till min svärmor. Hon älskar lakrits. Mm. Härligt. Hörrni, fortsätt att baka. Jag är beredd på en till om en liten stund. Mattias, hur går det för dig och dina wraps? Ja, det går jättebra. Mm. Vi har laddat upp ordentligt med massa olika semlor. Ja, men jag ser väl det. Roy, du är på dina kanelbullesemlor. Alltså, de ser ju helt sjuka ut. Men den är ju god. Det blir en härlig kombo. Kanel, mandel, grädde. Men blir det inte för mycket? Nej, det kan aldrig bli för mycket. Okej. Det kan aldrig bli för mycket. Nej, det kan, det är någonting man kan få äta upp. Tänk egentligen, grädde ska inte vara ute och en bulle ska inte vara i kylen. Så att kombinationen är ju rätt konstig egentligen från början. Ja. Jag kan ju tycka att den som kommer på den här lilla, lilla, lilla semlan, den kanske går härifrån som någon slags vinnare ändå. De är ju alldeles för stora många gånger. Ja, inte idag. Idag kan den inte bli för stor nästan. Nej, nej. Okej. Men av alla de här olika semmelvarianterna som vi nu ser varje år, är det så att det måste komma en ny varje år nu, för att det är en grej? Jag tycker vi har redan gått över gränsen för länge, länge sedan, så nu är det bara att köra på. Och jag tror det är bra för branschen, det är bra för alla som gillar nyheter. Och... När kommer semmelpizzan, eller har vi sett den redan? Ja, så det är gammal. Det är gammal. Alltså, den är gammal. Det finns ju hur den många saker som helst. Semmelkebab då? Men varje år är det två saker, det är mello och semlor. Liksom, så det är de här sakerna som nyhetsflödet. Vilken är störst? Exakt, vilken är störst? Men hörni, okej, nu ska vi går igenom lite grann vilka ni har med er här då. Berätta. Nachosemlan. Vems idé? Ja, jag skulle säga min då. Ah, okay. Nej, men det är det. Men vi har bollat tillsammans. Så det hela tanken var ju, man äter tacos. Och det här är för mig som locket är på en vanlig semla. För man äter ju alltid, man tar ju locket och så dippar man. Och nu kan man ju välja då själv hur mycket man vill ha på. Och just också att man kan dela den. Och att det är lite social semla. Lite mer så här, på tal om Pyeongchang, lite mer som man äter i Korea. Många små, och man delar, och man delar med sig, och man sådär. Ger och tar. Mera? Vi har ju det som startade allting, semmelwrappen. Ja. Det var 2015. Som, den kom, och direkt samma år kom hamburgersemlan, och
ett gäng andra. Och då trodde man det var slut där, men det har ju bara fortsatt. Men det var där det började? Ja, hos det, dig. Han öppnade Pandoras box. Ja, det var lite det, allt det här som har hänt efter det. Det var lite du som var startskottet för det. Ja, det är mitt fel. Just när vi ska provsmaka det Nyhetsmorgon. Mm. Jag var programledare den gången. Och då var helt, vad är det här för någonting? Men gott var det. Men du, jag undrar, hur kom du på idén att du skulle göra någonting annat än det man brukar göra överhuvudtaget? Faktiskt på uppdrag av en kompis som vi säljer matwraps skulle vi göra en dessertwraps till honom då. Mm. Och då hade det en massa semmelattiraljer på bordet. Degen var där och fyllningen var där. Höll på att experimentera lite och kavla ut tunt och rulla ihop. Och just det där föddes med att det ska kunna gå och äta så här. Hade du någonsin kunnat förutse att det skulle bli som du blev? Nej, det är inte i min vildaste fantasi. Det är att vi står här 3 år senare och fortfarande pratar om den är ju fantastiskt. Ja, det är roligt ju. Den är verkligen genialisk tycker jag. Ja, men det är klart. Till och med jag säger det faktiskt. Ja. Varsågod. Men just det här att man bara kan ta den i näven så, det är ju ganska mycket. Men och du hade med dig också... Nej, men jag kan tycka bara så här, ibland kanelbullar bakar vi ju många hemma. Mm. Och det är ju rätt lätt att göra sådana här snurror. Mm. Och jag menar då, det kanske man vill inte baka bara en massa släta bullar och inte ha dem till någonting. Då kan man ju faktiskt bara dela några och fylla med mandel och grädde. Så är det på riktigt... nästan lite godare. Du får men där tycker jag så här, det goda med semlan är ju just att brödet och grädden drar ner det att det blir lite som de här mellanmålsbullarna som man fick på gröna kupongen när man gick i skolan på mellanstadiet. Jo, men sen är det ju lite så här, det beror ju på helt och hållet vad man har för mandelmassa. Tittar man på till exempel Mattias mandelmassa som de har skiljer sig rätt mycket från den vi har. Vi rostar till exempel mandelmassan i ugnen så att den får en liten bränd yta så att den blir lite karamelliserad. Mm. Sen tillsätter vi lite annat gott i den. Då blir det ju ännu sötare då. Det är ingen du kan ju justera sockermängden i det också. Man kan ju göra egen mandelmassa som då kan du välja sockermängden. Ja, det är det man måste göra. Och tänka på fyllningen då, Mattias, på de här lakritssemlorna här borta. För då har du lakrits även i fyllningen. Ja, det stämmer. Just för att förstärka lakritssmaken så har vi både ovanpå och i semlan. Men sen så grädden är grädde där, för det får inte bli för mycket heller. Det måste balanseras upp av lite gräddsmak i det hela också. Vad du, det får inte bli för mycket så. Ja, då är vi fel partner. Olika skolor. Men jag tyckte väldigt mycket om, jag tycker om alla, men jag tyckte väldigt mycket om den här lakritssemlan. Förutsätter jag att man gillar lakrits såklart, men... Sen är det ju trevligt alltså med den storleken. Mm. Det kan jag hålla med om, men jag kan liksom tycka en stor semla är gott också. Men vill man kanske äta 1, 2, 3 som en dag som idag, då kanske en liten semla, då kan man kanske prova lite olika smaker. Ja, men det är det jag tänker också. Om man gör riktigt små, då skulle man ju kunna prova en liten kanelbullsemla, en liten wrap, en liten sån. Och så... Men annars blir det bara en. Semmeltappas, det är nästa års trend. Mm. Vilka är era favoriter, personliga? Jag håller ju fortfarande på originalsemlan är väl den som ligger varmast om hjärtat, klassiken. Ja, den never goes out of style. Men sen är jag ju pappa till den här, då det är nog också semmelwrappen som jag tycker är ganska härlig. Det är en trendsätter semla får man säga. Pappa till en semla, med handen på hjärtat och så här, nästan en tår i ögat. Om ett år när vi står här. Men du måste också få berätta sina Men jag tycker faktiskt också, även om nachosemlan är kul, men en klassisk semla är en perfekt vispad grädde, en god fyllning och en mjuk bulle, så är det faktiskt oslagbart. Och då bara tänker jag, nästa år när vi står här, kan vi bli överraskade igen? Ja, alltså huvudet spinner ju, men jag fan vet inte vad jag ska komma på. Alltså. Jag har sagt förut, bara, kan det komma mera? Om Matte har gjort en bok om semlor så är det så här, varje gång vi sitter och tänker så här, har du den i boken? Så bara, fan. Så vi får se. Men alltså, nu kanske ni kan tänka er att vara lite kreativa när det gäller andra bullar. Ni kanske inte behöver hitta på 20 semlor till, utan ni kanske ska liksom, eller? Har ni aldrig funderat på förnya kanelbullen? Men alltså, vi har ju på vårt ställe en croissant, som är en red velvet croissant. En röd croissant som vi har fyllt med cream cheese frosting. Mm. Den är ju brutal. Mm. De som äter den säger att de kommer till sjunde himlen. Nej, men alltså, det är frasigt, krämigt och härligt, och sen är den Instagramvänlig. Det är väldigt viktigt idag. Vad roligt, jag har alltid tänkt på, men det är klart att det är det. Ja, men det är jätteviktigt att man gör visuellt vackra saker, för idag är allt via sociala medier. Ja, det är mycket som händer där. Vad utvecklar du då? Har inte du tänkt tanken att herregud, kunde jag skapa sån här
grej av en semmelwrap så kanske jag kan göra någonting annat. Jo, men det är lite så vi jobbar nästan hela dagarna. Det här vanliga sortimentet, det flyter ju på dag ut och dag in. Mm. När man försöker ta sitt sortiment framåt, då går man ju ständigt och tänker på det här. Och i synnerhet under tiden jag tävlade, då var det ju väldigt mycket. Då skulle man vara i framkant, komma på något nytt. Så det blir inte bra alla gånger. Men så har du gjort något riktigt katastrofalt misslyckande? Ja, jo, men det har jag. Det är väl det. Alla ser väl inte misslyckanden, man ser ju bara det som lyckas. Mm. Ja, jag gjorde lemonad som skulle vara något groggvirke. Den gick väl så där kan man säga. Ingen hit? Nej, och så en del bakverk tenderar att bli för pretentiösa ibland. Att de är perfekta in i detalj. Då blir folk både skrämda av utseendet och priset. Så det gäller ju det här enkla, geniala är ju det som säljer. Men det är lite roligt för folk skrattade när du sa att jag ska göra en semmelwrap. Folk bara, yeah, right. Mm. Och sen så blev det ändå en sån hit och det är faktiskt sjukt coolt. Mm. Finns det någon sån här semmelvariant som ni faktiskt har testat? Och så kände ni när ni provar den, nej det här kommer inte funka. Men det finns en semla som jag har testat där man återvinner gamla bullar, maler ner det till mjöl och sen har man i det i nya degen. Hela återvinning och ta vara på det. Jag tycker inte riktigt att den... Tanken är god. Men det blir inte, du får aldrig upp samma glutenbildning som när du använder liksom nytt mjöl. Mm. Så det blir en lite kompaktare bulle. Men tanken är god för hållbarhet. Mm. Men det tycker jag också. Och det är ju värt ganska mycket. Jag tänker att människor blir mer och mer medvetna. Apropå det, är det mycket efterfrågan på glutenfria semler, laktosfria semler och annat? Just vegansk. Skriker ju folk efter, eller i varje fall veganerna. Och laktosfritt i synnerhet. Och erbjuder ni det då? Har ni det? Ja. Vi erbjuder laktosfri semla, men vegansk tyvärr inte. Ja, men det är bra. Det händer, det utvecklas ju hela tiden. Ja. Och vi göttar oss och njuter så länge vi bara kan. Ja. Och jag ska fortsätta med den här snart. Ja, men gör det. Jag kan